Ja, i detta avsnittet så ska jag gå igenom lösningsförslag ur boken Matematik 5000 och kursen är matte 2b. 23.17 börjar jag med den uppgiften. 23.17. Och då står det så här. Funktionen y är lika med x2 minus 6x plus 5 är given. Då skriver vi upp den. Y är lika med x2 minus 6x plus 5. Den är given. Har kurvan en maximi eller minimipunkt? Ja, hur ser vi det? Jo, då måste vi titta på den. Är den positiv så är den glad. Då är den sån. Är den negativ, då är den ledsen. Ett leende som är lite ledset. Så vad är denna? Jo, den är ju positiv. Så här har vi ju en minimipunkt. Eftersom x2 är positivt. Annars skulle det varit ett minus framför, då är det negativ. B då. Bestäm funktionens nollställen om de finns. Ja, nollställena, okej. Okay. Då ska vi sätta funktionen till lika med noll. Och det här är ju en andra grads ekvation, så då använder vi vår PQ-formel som du kan nu i det här laget, tror jag. X är lika med minus p delat på 2 plus minus roten under p delat på 2 uppe till 2 minus q. P tar vi där och q där. P är minus 6 och q är 5. Sätter vi in det i den här nu. Minus minus blir det ju här, det blir plus. Så det blir 6 delat på 2 som är 3. Plus minus 3 uppe till 2. Och q var ju 5, då blir det minus 5 där. X är lika med, jag hoppas du var med där på trean. Sexan här sätter vi in, det är p ju, sexan där. Minus 6 står det ju där, så minus och minus blir det ju, därför blir det plus. 6 delat på 2 som blir en trea. Hoppas du var med där. Plus minus 9, 3 uppe till 2 är inte 6 utan 3 gånger 3 är det. Och det är 9 minus 5 som är 4. Roten ur 4. X är då alltså lika med 3 plus minus 2. X är då alltså 3 plus 2 som är 5. Och x2 blir 3 minus 2 som är lika med 1. Där har vi våra nollställen. Mm. Tar vi C. Ange grafens symmetrilinje. Okej, okay, då vet vi ju att ja, den ser ut så här, en minimipunkt. Den är glad sorts. Om vi har, och vi har vår nollställen här och här låtsas vi. Om vi har en x-axel så. Nu vet vi inte hur långt ner den går, men vi låtsas bara för att få en liten bild av hur det kan se ut. Då har vi en etta där och en femma där. Och i mitten av de här två, ettan och femman, borde vi ha en trea. Här borde symmetrilinjen gå då. Där x är lika med 3 alltså. X är lika med 3. Där är symmetrilinjen. Symmetrilinjen. Den ligger ju alltid mellan, mitt emellan nollställena. Så tar vi det då. Vilken koordinater har vändpunkten? Ja, då ska vi se. Vart är vändpunkterna? Ja, x vet vi ju, det är ju trean. För den vänder ju här i minimipunkten. Men vad är y då? Ja, då måste vi använda oss att vi vet att x är lika med 3. Och vi har ju hela den här y är lika med x2 minus 6x plus 5. Då kan vi ju faktiskt använda att x är samma sak som en trea här. Sätta in det på x-plats, en trea istället för x. Och räkna ut y. Y är lika med 3 upphöjt till 2 minus 6 gånger 3 plus 5. Detta lika med 3 upphöjt till 2 är 9 minus, för vi måste ta multiplikationen först.
Det är ju PD-MAS här, räkneordningen. Och 9 minus 18, det blir minus 9. Plus 5 blir minus 4. Så de här koordinaterna är alltså x, y, så skriver man koordinaterna. Och vårt x är ju en 3. Och vårt y är en minus 4. Så här skulle det då stå minus 4 på y. Y är lika med minus 4. Där nere vänder den. Mm. Vilken är funktionens största respektive minsta värde då? Ja, vilket är det? Ja, kolla här nu. Om vi ritar upp den så här. Minsta värdet när den vänder, det är ju där nere där y är lika med minus 4. Här är ju längre ner vi är på y-axeln, ju mindre blir talet. Och minus 4, där vänder den. Och sen största värdet, det kan ju gå hur långt som helst. Det vet vi inte hur långt den här går. Den kan gå hur mycket som helst uppåt här. Så vi har inget största, vi har ett minsta värde. Det är ju den. Största värde saknas. Och F, då ska du kontrollera A till E genom att rita grafen. Och det gör du ju helt själv, tycker jag. Bra, jag hoppas att den hjälpte dig den här. Tack!